Vi har ju också inför revisfesten haft en tävling på Klickerförlagets Facebook-sida. Och det handlade om att man kunde vinna en bok till sig själv och sin kompis om man motiverade varför man skulle vinna den. Och Gizmo har ju varit enväldig domare. Och nu ska vi avslöja det som han har valt ut. Gizmo, har du valt ut någon? Gizmo! Den har ju sitt meddelande med sig. Bra, här ska du gå på. Då har vi vinnaren här. Det är en som hade en jättebra motivering på rim till och med. Och det är en lång motivering på rim som är jättetrevlig, men jag tror att jag har förkortat den lite. Det lyder så här. Som ägare till två unga spanielkillar. Tålamodet ibland är från stegen trillar. En bok skulle jag gärna till min syster Bea Johansson ge. Hon är alltid god och glad och har lätt för att le. Det vore nära att på posten få ett paket. Hundarna skulle springa lika fort som en raket. Och då är det Rebecka Svensson som vinner. Ja. Grattis så jättemycket!